Köpenhamn i början av 1600-talet, det hade ju blivit en av de verkligt stora städerna här i Norden. Köpenhamn och Stockholm, det var ju de som slog som titeln att vara den största i Norden. Norge låg ju under Danmark på den tiden och där var det så att i början av 1600-talet så flyttade man huvudstaden Oslo en liten bit, kallade den för Christiania istället. Men det är en helt annan sak. Här är en väldigt intressant kopparstick över Köpenhamn 1611. Ni ser de klassiska byggnaderna här. Vi har till exempel de kyrkorna här, Helgandskyrkan, vår Frokirke, Sankt Petri kyrka bakom. Vi har slottet här och vi har Amagersundet här och flottstaden här, flottstationen här. Tittar vi lite mer åt höger så ser vi den här vyn. Och här har vi då Sankt Nikolai kyrka. Ströget går fram här bakom och här ligger Kungens Nytorv. Här har ju tecknaren gjort sig skyldig till ett litet fel därför att havet ska inte gå riktigt in så långt in här. Så att här ligger Kungens Nytorv och det låg bara man inte ut i Öresund på den tiden. Men det får man räkna med lite sånt. Här har vi en lång, lång byggnad. Och så fort man ser en sån där lång envåningsbyggnad i gamla foton så vet man, eller bilder, så vet man vad det är. Det är en repslagarbana. Det var ju så att skeppen behövde rep och då fick man vinda de här och den byggnaden skulle vara så lång som repet skulle vara långt helt enkelt. Så det var en väldigt massa hampbindningar här och hampsnorningar här i det här området. Och här nere har vi då... Jag måste flägga mig bara och säga en sak. Det är lite roligt för det kan man ju tänka på i många städer. Repslagargata. Mm. Ja. Och samma funktion. Vi har ju faktiskt Repslagargatan i Malmö också. Det är inte Repslagarbyggnad kvar då? Eller är den borta nu? Den är borta. Den finns inte längre. Ja, men det är ju den i Malmö. Repslagargatan finns ju kvar. Nej, men byggnaden? Nej. Den är bara 80-talet. Den är borta så länge faktiskt. Ja, jag har varit på besök. Den beskattar man 80-talet. Ja, men den finns inte kvar nu. Nej, då hade jag känt igen den. I Karlskrona är väl det närmaste faktiskt som vi har bevarat en repslagarbana, om jag tänker till så här hastigt. Nå, detta är liksom bilden av den stora staden och ni ser att det är väldigt mycket skepp på sådant. Och det var väldigt väsentligt för att Köpenhamn var en mycket betydande skeppstad. Tänk bara på all den veden som skulle gå åt till att värma husen, laga mat och hela det varje dag. Det är berg av ved som skulle in varje dag i Köpenhamn. Var kom de ifrån? Jo, de kom från Hallandsås. Man hade enorma vedskutetransporter mellan Köpenhamn och Hallandsås. Och eftersom ni kanske kommer ihåg förra gången så sa jag att Köpenhamn uppstod på 1400-talet som den blev en huvudstad. Den utvecklades kraftigt på 1400-talet. Vedbehovet måste ha varit stort. Och vi har två skånska städer som uppstår vid den tidpunkten, nämligen Båstad och Luntertun, föregångaren till Ängelholm. Och de ligger vid Hallandsås. Och där vet vi att det var en enorm skuttrafik. Så de är säkert uppbyggda kring vedtransporterna ner till den nya stora danska huvudstaden på 1400-talet. De går inte längre tillbaka. Båstad och Luntertun. Luntertun blev sedermera 1500-talet Ängelholm. Det var bara en liten utvidgning. Här har vi en ung påg som står och tar farväl av en döende rikskansler. Han får rikets nycklar. Christian den fjärde, hans far hade ju dött redan 1588. Och Christian den fjärde blev myndig först 1596. Och det var alltså riksrådet som hade varit förmyndarregering. Men nu skulle den unga pågen, han skulle ta över riket, det danska riket. Christian den fjärde är en av Danmarks
vill jag säga i varje fall, mest märkliga kungar. Jag nämnde det kanske tidigare, jag menar från 7 års ålder var han inte nykter en enda dag fram till 72 års ålder. Och han hade 23 barn med sina 3 hustrur. Han byggde som en galning, han förde ett krig mot Tyskland och förlorade grovt och tyckte inte om krig sen i fortsättningen. Och mycket märklig människa. Och mycket av det som vi ser i Köpenhamn idag har denna människa att tacka för. Vi har denna människa att tacka för det. 1596 så skulle han krönas, den här unga pågen. Och det var en kröning. Den skulle jag velat vara med på. Det gamla slottet var kvar, Christiansborg. Det som ligger och låg söder om Höjbo plats. Ja, som låg under, ruinerna ligger kvar under nuvarande Christiansborg. Och det hände sig i augusti 1596. Man hade 2000 furstliga och adliga gäster till det här bröllopet. Och bröllopet pågick i stort sett en vecka. Nej, bröllop, vad säger jag? Bröllop. Nu var jag lite snabb. Han gifte sig inte förrän lite senare med Anna-Katrin. Nej, men kröningen. Det pågick en hel vecka. Och det räckte ju inte till alltså. Det här slottet, det var inte så stora salar. Så man fick ju ha hela slottet alltså. Och toaletter fanns där ju inte så mycket och sånt. Så då kungen hade ställt upp trätunnor i hörnen som man kunde tissa i liksom om man behövde det. Vilket folk uppskattade väldigt mycket. Han hade samlat ihop fat och tallrikar från hela Danmark. Bland annat 300 fat och 300 tallrikar lånades från Malmö. För det fanns inte att uppbringa i Köpenhamn. Så mycket var det. Och sedan så skulle man ha mat. Och då drev man oxar och kor in till staden. De kom gående in till staden och sen så slaktade man dem där. Det var ett stort blodbad där inne. 1040 oxar gick åt. 150 kalvar. 3550 lamm. 100 svin. 400 mindre grisar. 10 000 kilo fläsk. 3100 gäss. 24 000 av en speciell fisksort och 30 000 flundror, 30 tunnor lax och 12 tunnor makrill. Vilken fest alltså. Och detta var den kungliga festen liksom. Borgarna firar ju sitt så att säga. Och alla köpstäder i Skåne de var tvingade att baka bröd och skicka över. Det gick åt 35 000 dricksglas. Och det beror på det att när man har tagit en skål så slängde man dem i väggen. Och ja, det var något helt otroligt. Ja. Det var 2000 adliga gäster, men av detta här, det var inte, de ingick ju inte alla i det här som jag nämnde var, så att jag tror inte man hungrade på det mötet. Och jag tror definitivt inte, med tanke på om vi skulle räkna på hur mycket vin där gick åt och öl, så tror jag inte att man var särskilt nykter heller. Skjutandet hörde till. Till exempel när greven av Brandenburg gjorde entré borta vid nuvarande Tivoli-området vid Västerport, så red kungen honom till mötes. Och då avbrände man ett fyrverkeri på 25 000 raketer. Och sen så när man närmar sig staden så saluterade 150 kanoner från vallarna och flottan sköt med 588 kanoner. Och man sköt och sköt och sköt och kanonerna blev varma och några exploderade och 8 dog när kanonerna sprängdes. Det var en mycket lyckad festlig tillställning det hela. Själva kröningen det skedde den 29 augusti 1596 och då gick... Det är den bilden ni ser här. Där sitter kungen på sin vita häst och under en tribun buren av riksråden. Och sen så i förgrunden så går man och kastar silverpengar till alla fattiga. Och följet var så stort så att när kungen hade nått fram till vår frukirke så hade inte de sista lämnat Christiansborg.
hela staden var ju givetvis upp. På Rosenborg så finns den här sadeln. Det var den som han red på, hans praktsadel. Den finns bevarad på Rosenborgs slott. Och kronan som han bär, som ni ser, det var likadant. Den finns också på Rosenborgs slott. Man hade ju ombesörjt för borgarna i Köpenhamn att de skulle ha verkligt häftigt, alltså Malmöfestivalen. Kom och dra något gammalt över er. Det här var någonting fantastiskt, förstår ni. På ett torg hade man satt upp helgrillade oxar. I vars inre man hade stoppat in gäss, får och andra smådjur. Och så höll man på att grilla dem i flera timmar. Och sen blev det fri spisning för alla invånare i Köpenhamn när kröningsföljet dragit förbi. Och det blev en fullständig kalabalik. För folk skulle stycka det här köttet. Och vissa råkade skära fingrarna av sig i upphetsning. Det var helt lyckat. På Amalienborgs fontän sprutade vitt och rött vin oavbrutet i åtskilliga timmar. Och folket fick dricka hur mycket som helst. Kan ni tänka er en springvatten som sprutar vitt och rött vin och de får dricka? De blev fullständigt packade hela Köpenhamn. Frågan är om inte... Har det någonstans? Nej, ni ser där och sen det här är kopparstig. Där, ja. Där till vänster. Ja, just det. Där ser ni, hur alkoholisterna i Köpenhamn har skolkat sig kring den här fantastiska fontänen. Sen så var det flera festdagar som följde. Och den 3 september hade man ett stort friluftsspel. Och då följde en maskerad och kungen själv klädde ut sig till drottning. Ja. Och trots skägg och mustasch var det ingen som kände igen honom och han sken som en sol. Det måste ha varit rätt så fantastiskt, va? En drottning med skägg och mustasch och ingen kände igen honom. Men så var det, ingen vågade väl känna igen honom. Och längst norrut där anlade han den här stora parken, hans lustpark och hans lilla sommarstuga, Rosenborgs slott, som fortfarande är kvar än idag. Och parken är ju fortfarande intakt. Och så här ser ju då Rosenborg slott ut. Det här börjar han bygga kring 1606 och står klar kring 1612. Det är lite tillbyggnad och lite här och var. Men det är alltså i den perioden. Och det var ett av kungens älsklingsslott, givetvis utanför Christiansborgs slott som låg här inne mitt i gröten. Och lukter och all olägenhet och sånt där. Här skapade han en helt ny anläggning. Har ni varit på Rosenborgs slott? Ja, men vi ska dit på lördag. Ni ska dit på lördag, ja. Ja, alltså, där är ju enorma samlingar. Jag var ju personlig vän med den tidigare chefen där. Han är chef nu, men så att jag har ju haft möjlighet att gå igenom de här samlingarna lite mer och det är helt otroligt. Alltså svenskarna kommer att hjälpa er. Ni har ju ingenting jämfört med detta här. Och riksregalierna och allt detta här. Men det ska ni se på lördag. Det ska alltså, bli vi har bara en timme så vi kan inte... Aj. Alla inspiration. Nej, men det här slottet är ju fantastiskt intressant. Och han hade ett eget litet, ni ser tornet där till vänster i bottenvåningen där hade han sitt arbetsrum. Och alltså, detta är ju norra Europas bäst bevarade slottsinteriör från tidigt 1600-talet. Första hälften av 1600-talet. Och det beror på att det är ju i kungens eller drottningens ägo fortfarande. Det har ju varit i den kungliga ägget hela tiden. Alltså, det är ingen klåfingring som har varit inne och stulit och haft sig. Bland annat så, när ni kommer in i, jag kanske inte ska föregripa det, men jag vet inte, kommer du till att berätta om örhängena? Nej. Jo, kanonkul, ja. Då får ni vänta på det till på lördag och höra den historien. Ja. Men det ni kanske inte kommer in i, jag vet inte om det är öppet, det är den här toaletten som ni ser till höger. Som faktiskt var väldigt praktiskt anordnad, för det är en vattentoalett. Och vattentoalett på den tiden, det var något mycket märkligt. Men det fixade kungen till, liksom. Nu, de här kaklen, de tror man är lite senare, men i alla fall.
Riddarsalen är ju fantastisk. De tre silverlejonen som står längst fram. Och inte minst de här gobelängarna som hänger på väggen. Ni ser skymtat en stor gobeläng till vänster här. Och det är en gobeläng som visar den danska flottan när de invaderar Skåne 1676 i år. Den mest berömda av kungens alla märkligheter, det är ju Rundetorn. Hur många av er har varit uppe i Rundetorn? Det är alltså en gång som går så här upp hela vägen. Så man kan sitta i en vagn dragen av hästar som drar er upp. Tsar Peter den store besökte Köpenhamn 1716 och han åkte vagn upp till Rundetorns topp. Han började bygga Rundetorn, sen så tillfogade han kyrkan bakom, som ni ser på bilden till vänster. Sankt Trinitatis kyrka, treenighetens kyrka. Men om ni tittar på det här själva tornbygget, så ser ni, ja, ni ser folket som står där ute och kan kika på, ut. Man hade till och med ett observatorium där uppe, astronomiskt observatorium. Men ser ni att där står några märkliga tecken och sånt, C4 och krona och sånt. Det är en rebus som kungen har klurat ut och den finns fortfarande kvar. Ska vi tolka den rebusen? Då säger vi här. Doktrinen alltså. Alltså den rätta läran. Ett betyder och på latin. Den rätta läran och svärdet, det är rättfärdigheten, alltså kungens makt, den enväldige kungens rättfärdigheten. Dirige, alltså dirigent, leder. Och sedan så kommer ordet på hebreiska för Gud. Och in i, alltså betyder in i, och sen så hjärtat. Och sedan så har vi kronan, på den krönte Kristian den fjärde. Alltså, den rätta läran och svärdet leder Gud in i hjärtat på den krönte Kristian den fjärde. Hur många av er visste det? Är det inte fascinerande? Alltså, den här kungen, han är ju rätt så. Alltså, han måste ju ha varit en spillevink också, liksom, att hålla på med såna här saker. Eller hur? Borgarna man Köpenhamn, de var inte så bra på latin och sånt där. Så allmänt har man tolkat det så här. Doktorn med kniv leder krimskrams in i hjärtat på Kristian den fjärde. Så det, är den, det är en mycket gammal tolkning från Köpenhamn alltså. Doktorn med kniv leder krimskrams in i hjärtat på Kristian den fjärde.